Man behöver bara 4 glowstone. Ja. Ja, det kommer fram. Jaha, så kanske. Ines, kanske, Ines, kom hit, kom hit. Kom hit. Det är awesome. Jag kom inte ut, hjältan. Kolla. Åh, du fått den. Wow. Vadå? Han får drake. Och nu kommer en episk musik också. Aj, nu laggar jag. Ja, den. Ouch, denna maskinen laggade sönder mig när jag spelade in samtidigt. Aj, Tarkus, jag ser ingenting. Nej, jag tittar på den där längre. Vänta, kommer den åka ut ur glaset? Vissa gör det, jag tror den där kommer göra det. Kommer den växa så mycket så att ingen åker ut? Ibland åker de ut. Ja, men... Ja, vi ingen ute. Men 51. Max, är en level 51. Kommer vingarna ut ur taket? Sen. Ja, kolla. Nu kommer det vinga ut där. säg till innan du drar ut den. Så jag får se hur den ser ut då. Vinge här. Jag kan ju bara visa dig den i live action. Ja, men jag vill se hur den ser ut när den ligger där i. Hans svans. Vad var det för mat idag? Jo, det var... Hans makaroner. Var det makaroner, Marcus? Va? Var det makaroner? Ja, vi vet det. Jag missar. Oj, jag nös jättehårt nu. Åh, fy fan. Där hörde ni nog att jag var lite förkyld. Vad var det mer man behövde till en, vad heter det, en dator? Det var en rödstenslampa, 6 stycken aluminium. Ja. Ines, kolla på den. Ja, vänta, säg till när den är klar. Jag kollar på den här. Hörni, någon av er får kolla vad man behöver. Det är en robot. Hörni. Jag orkar inte göra det. Amen. Det är en robot. För jag har gått in flera gånger. Robotstrake. Max, kan du kolla hur man gör det? Ja, Max får göra det. Men kolla här. Har den ens länken? Kolla, nej. Du går in på Pixelmon. Kolla, det är klar. Sök på Pixelmon Wiki på Google. Kolla här, Linus. Ja, men jag kommer. Men sök du så länge så kommer jag. Jag ska ta ut den nu. Ja, men kan du inte söka? För jag behöver veta. Åh, jävlar. Vänta, jag ska ta en screenshot och flytta på dig. Mm. Så. Ja. Okej, jag ska också ta ett. Ja, men... Så. Ja, Max. Okej, nu vill jag se på den här i live action. Jag fick inte ta ett kort på den. Lycka till. Ser ni den? Jag såg någon som hade så där. Okej, så det är så man är den Pokémon-bollen. Level 1. Mm. Är alla i level 1 som kommer därifrån? Ja. Okej. Hörni. Ja. Max, ska du kolla upp hur man gör? Oh, den är huge. Men jag vet inte hur. Är du säker på Pixelmon Wiki? Okej. Vänta, har vi en dator nu? Nej, du ska söka på Pixelmon Wiki för vi vill ju crafta den. Ja. Jag vet inte hur man gör det. Vi har ett safety hus. Jag håller på att hamra på den här, det tar så lång tid. Jag har bara sten. Jag har haft massa järn, men nu har jag ingen järn längre. För att jag gjorde massor av Pokémon-ball. Min farm är jätteliten, men när jag får material till ultrabollar är det inte så. Max, kollar upp det? Ja. Nice. On my way. Google. Jag är episk musik bakom. Pixelmon Wiki. F3OH. Recipes. Och det här är då till och med, vad heter det, uppdatering 1.7.10. Så att det är väldigt nytt. Oj. Jag gick in på Wiki nu. Okej, vi behöver 6 aluminium plate. Ja, det har en jag glass, gjort.
en glass pane, det har jag. Vänta, ja. A redstone lamp. Ja. Och en redstone dust. Okej, okay, då var det bara painen jag behöver av dig. Sen är jag klar. Mm. Se vart var den? Ja, där. Ja, då såg man ju den. Här har du. Okay. Och får den kraftas i din fina sak. Okay. Och jag kan till och med hur man kraftar den. Så. Dö. Oj. Vad gör jag? Dina. Ah. Jag ska också ha safari-bollus. Skal. Alltså. Vi måste placera den bredvid. Eller vänta, vi ska inte ha den direkt bredvid, för där kan det stå flera såna här. Mm. För det kan vara awesome. Och vi vill ha fossilrenare också. Ja. Kanske typ mitt emot, eller? Vänta, ska vi bygga lite på huset? Mm. Ta inte bort kan vi sätta ut en lite fort så att jag kan gå in igen och vitta lite på någon? Gå till spån. Men jag kan ju sätta ut den lite fort bara. Ja, eller så går det till spån. Man kan inte bara sätta ut den lite fort. För jag är inte snabb. Har jag glömt bort mig nu? Tror du har glömt bort dig? Alltså, skulle man ha en glowstone i mitten? Ja, det skulle man väl, eller? Nej. Hur gör man en sån? Det skulle vara rödsten i mitten, tror jag, och resten skulle vara glowstone runt. Nej. Så. Tänker ni hjälpa till att bygga, eller? Yes. Ja. Vänta, jag måste se vad som står om min redactor. Det har blivit så jättestort hus och det blir inte så snyggt hus, men... Nu ska jag få sten av dig. Nej. Snälla. Jag har ingen sten. Inte. Okej, okay, jo, jag har två stenar. Fly. Hugg lite trä, hörni. Jag har inga, typ, inga trä, jag måste hugga lite sten. Jag har trä. Oh, nice. Ska jag bara fortsätta bygga uppåt? Ja, det var konstigt. Ja, det kan jag. Ja, vänta. Där. Ja, just det. Jag hade inte haddat er. Trust maximum ona. Så Emilos. Jag var tänkt att det var den där buggen som hände för Marcus. Vad hade hänt för dig? Ja, vi kan bygga, alltså att Mark inte kunde placera ut någon block, men det var för jag hade inte trustat honom. Ja, nu laggar det. Har du några logs? Nej. Lite kan kolla. Ska kolla. Vi får, annars får vi hugga lite. Så vi får hugga den då. Jag har 12 logs. Ja, det kan räcka. Ska jag sätta det här vid sidorna? Ja, exakt. Och varför jag gör så här med jord är för att vi ska upp trappor här. Så att istället för att sätta träd ska vi sätta jord som vi tar bort den. Så. Ja, nu ska jag baka din trä till trappor. Ja. Yeah! Det räckte precis till det, så där mycket på alla sidor. Dumma blommor. Varför är det blommor överallt? Jag har satt ut dem. Ja, men. Då är det inte så konstigt. Max, du kan fixa golvet inomhus. Du får också välja vilken typ av golv du vill ha. Nu ska jag bli kreativ. Får jag välja någonting också? Ja. Jag kommer... Oj. Tog du bort fossilmaskinen? Nej, det är kvar där inne. Nu bygger jag utanför min climb som jag brukar göra. Men det spelar ingen roll, det är bara trappor. Jag tror inte någon vill hugga bort lite. Åh, kolla min fossil. Den är stor.
Den var större än Max. Mm. Kom. Nej, den var lika stor. Nej, den är jättestor. Min var också, ja, min var också stor. Max var minimal. Ja, den blev minimal. Jaha, den krymper. Okej. Okay. Ja. Jag tänker ha den här bollen. Linus, kolla. Ja, den har jag med. Ja, ah, okej. Okay. Jag använde healball. Vadå? För jag helade upp min dinosaurievän. Hur hittar man egentligen fossiler? Om man har tur ska man hitta dem när man minar. Ja, just det. Så det är lite som diamant, fast ännu bättre och svårare att hitta. Ja. Max, vad ska det bli för golv? Det är i min ficka. Nej. Åh, kolla, din är minimal. Ja, det är mycket mindre än min. Era blir så. För att majskorn. Ja. Ja, Marcus har också, Marcus har samma. Som jag? Nej, som mig. Men, varför? Nej, men de blir samma, men de blir inte alltid samma storlek. För nu är det... Jag har satt in är typ minimal. Den Marcus, är på 42%. Marcus, vad menar du med att de blir samma? Men det är också fel. Jag hade inte den här. De blir inte likadana. Jag hade ju någon jävla bläckfisk, ja. Ja, för du använder en annan fossil. Ja, kanske. Du har en arrelök till. Vad sa du? Du har just den här Pokémonen. Jag har ju själv sett den i din låda. Nej, jag har inte den där Pokémonen. Jo. Nej. Old Amber. Old Amber använder man på Pokémon. Och nej, jag har inte den Pokémonen. Jag har ju själv sett den. Oh, inte, vad jag vet så har jag inte hittad. Va? Hittad. Kolla. Jaha, du menar... Jag trodde du menar den här... Ja, ge mig den där. Ge mig den där. Ja, men jag trodde du menar att jag hade den där draken. Old Amber är den draken. Ja, men jag menar den draken är riktigt levande, du vet. Okej, okay, de kanske blir samma storlek. Nej. Varför tror du inte det? Vad fick du för storlek, Max? Jag fick huge. Oh, nice. De kan bli... De kan bli små. Och de kan bli... Vad, det där, vad heter det? Det där största. Ja. Vad heter det? Enormous, tror jag. Ja. Och de kan bli piggy. Va? Och de kan bli piggy. Så. Det är inte det snyggaste Pokémon-huset jag sett. Ja, vad kreativ du var, Max. Ja, jag är inte klar. Nej. Jag ska hugga ut en form. Ja, klar, vad stor det var. Max kanske var så stor, jag vet inte. Jag såg in. Jag såg att Max gick ut så här också. Mm. Jag ska hugga ut en form här sen. 98, 99. Hade du en merit, Linus? Vad är merit? Ja, det hade jag. Det där fåret. Ja. Har du en sax? Nej, det har jag inte. Jag har en merit också. Okej, om vi kan få en sax, då kan man ju klippa merit. Vad har du för storlek, Marcus? Det. Jag ska kolla. Huge. Oh, speed 8 och den är grön. Mätaren är grön på något sätt. Och defense är på rött. Min attack är 7 och är grön och min special attack är 5 och är röd. Vet jag ni exakt. Vad som har Min attack är 7, min defense är 5, min speed attack är 6, min speed defense är 6 och min speed är 8. Okej. Okay. Vi måste faktiskt säga hej då nu. Va? Vadå? Måste säga hej då nu. Ja. Till vem? Vad tror du? Dig? Nej. Ja, videon. Ja.
Där ser ni hur smart Marcus var. Guldfisk. Det var taskigt, Lino. Guldfiskar. Men i alla fall, om ni har gillat videon, gilla videon, kommentera, prenumerera, dela gärna videon också. Ja. Ja. Om ni har gillat denna videon så gilla videon. Det sa jag redan, men alltså om ni vill se mer från den här serien så då får ni säga det i kommentarerna. Ja. Mm. Men ja. Det kommer nog komma någon mer del i alla fall. Jo. Ja. Vi kanske spelar in lite mer direkt efter det här kanske. Eller en liten stund sen. Vi får se. Då syns vi i nästa episod. Ja. Nästa video. Hejdå. Jag brukar säga nästa video. Nästa video. Ja. Nästa whatever. Ja. Men hejdå. Hejdå. Innan jag fick inte hjälpa till med någonting. Nu var vi tillbaka här. Nu 98%. 99%. 100. Insert pokéball. Jag får sätta in vilka pokéball du vill. Precis så här. Vad spelar du för roll vilka jag lägger in? Det ser bara olika ut. Du kan sätta in en vanlig pokéball om du vill ha så billigt som möjligt. Eller så kan du sätta in en fin healball eller någonting. Om du vill. Jag vill ha någon speciell boll, för det är min första